Vad är grejen med Europaparlamentet? Vad är EU för någonting? Jo, EU det är en union som består av 28 länder och där är Europaparlamentet en del. Men en av grundtankarna med EU är att det ska vara fri rörlighet mellan länderna och den här fria rörligheten ska gälla människor, kapital, varor och tjänster. Så bor du i Sverige så ska du kunna resa via Danmark, Tyskland, Frankrike ner till Spanien utan att eh, ha något visum. Du ska också kunna köpa varor från Spanien utan att betala tullavgifter så att varor, tjänster, kapital och människor ska kunna röra sig fritt mellan länderna. EU har också utvecklats till en union som bestämmer lagar och EU-lagar gäller direkt i alla medlemsländer och 19 av länderna har också infört en gemensam valuta, det vill säga gemensamma pengar i form av euron. Vem är det då som bestämmer över EU? Jo, precis som jag sa så står EU-lag över svensk lag. Det betyder att om en EU-lag och en svensk lag krockar med varandra så är det EU-lagen som gäller. Och det här kan man säga lite grann blir en konflikt mellan länderna och EU. Länderna ska ha ett visst inflytande och EU på EU-nivå ska det finnas ett visst inflytande. Och då kan man säga att länderna representeras av ministerrådet, för i ministerrådet så sitter det en minister från varje land. Och vilken minister det är beror på vilken fråga det är som diskuteras. Är det till exempel migrationsfrågor som ska pratas om, då är det migrationsministrarna i de olika länderna som träffas. Och är det jordbruksfrågor så är det jordbruksministrarna i de olika länderna som träffas. EU kan man säga så då representeras i Europaparlamentet. För där sitter politiker som väljs direkt av EUs befolkning och för att den nya lagen EU-lag, ska börja gälla så behövs att både ministerrådet och Europaparlamentet säger ja till den nya lagen. Vad är då Europaparlamentet? Jo, Europaparlamentet består av 751 ledamöter från de olika länderna. Alla länder har representation i Europaparlamentet. Europaparlamentet väljs direkt av EUs medborgare och man har val vart femte år. 2019 är det val till Europaparlamentet och nästa val därefter blir 2024. Och de olika partierna som man röstar på hamnar sedan i olika partigrupper. Vad är då en partigrupp? Jo, i Europaparlamentsvalet så röstar man i de olika länderna på partier i sitt eget land. Sverige så röstar vi på svenska partier, i Spanien så röstar man på spanska partier och i Grekland så röstar man på grekiska partier. Sen hamnar de här olika politikerna från de olika partierna i olika partigrupper i Europaparlamentet. Man sitter alltså inte med politiker från sitt eget land. De svenska EU-parlamentarikerna sitter inte tillsammans utan de svenska socialdemokraterna, de sitter med andra länders socialdemokrater ihop med tyska socialdemokrater och grekiska socialdemokrater och ungerska socialdemokrater, medan svenska liberaler, de sitter med andra länders liberaler, som alltså spanska liberaler eller italienska liberaler. Vad är det då Europaparlamentet gör för någonting? Jo, en av de viktigaste sakerna som Europaparlamentet gör, är att man bestämmer lagar i EU. Och det här gör man ihop med ministerrådet. Och man bestämmer också om pengarna som EUs budget på samma sätt är ihop med ministerrådet. Och här kan man se att Europaparlamentet ihop med ministerrådet fungerar lite grann som EUs riksdag, eftersom Europaparlamentet tillsammans med ministerrådet är lagstiftande och bestämmer över budgeten på samma sätt som den svenska riksdagen gör med de svenska lagarna och Sveriges budget. Sen så tillsätter också Europaparlamentet kommissionens ordförande. Och kommissionen kan man lite slarvigt säga är EUs regering. Och Europaparlamentet kontrollerar också kommissionen på det sättet att man kan avsätta hela kommissionen, vilket man har gjort vid ett tillfälle 1999. Och på det här sättet så kan man se att Europaparlamentets funktioner i ganska stor utsträckning motsvarar de funktioner som ett parlament har, till exempel som den svenska riksdagen har. Hur utses då i Europaparlamentet? Jo, Europaparlamentet är den enda europeiska eller EU-institution som väljs direkt av EUs befolkning. Det är medborgarna i de olika länderna som väljer och varje land har olika antal ledamöter beroende på hur stort landet det är befolkningsmässigt. Tyskland har för närvarande 96 ledamöter, för det är det största landet i EU befolkningsmässigt. Frankrike har 74, Italien har 73 och Sverige har 20 ledamöter. Det är val vart femte år till Europaparlamentet och då väljer man alla ledamöter. Så när det är val 2019 så är det 751 ledamöter som väljs. och 2024 så är det 751 ledamöter som väljs igen. Sammanfattningsvis så kan man då säga att Europaparlamentet har 751 ledamöter. När Storbritannien lämnar så kommer det bli 705. Det är den enda institution i EU som utses i direkta val och Europaparlamentet bestämmer över EUs lagar och budget och kontrollerar kommissionen.